21 månader i dialys innan man fick en ny njure. Och jag vet inte hur många som har genomgått dialys, det är inte någon riktigt dans för rosor faktiskt. Man lever, men man lever ganska begränsat. Så det är klart, kan man jobba lite snabbare så är det värdefullt. För inte tala om andra organ. Så att i den utredningen så arbetar vi med, vi hade en expertgrupp, sakkunniga experter med sjuksköterskor, koordinatorer, intensivvårdsläkare, transplantationsläkare, vi träffade patienten regelbundet, alltså olika patientgrupper, vi träffade olika professioner regelbundet. Om man, man svarar bort det mesta så var det egentligen två förslag som skulle kunna bidra till att öka antalet donatorer i Sverige utan att man förändrar den etiska bakgrunden. Och det ena var, det handlar om människor som har slaganfall, stroke. Vet, om man drabbas av stroke i Falun till exempel, då tar man en MR och så skickar man bilden till Uppsala, till Növerkörna där. Om de säger att det finns ingenting vi kan göra därför att det ser så ut, då lägger man en patient i ett rum så får han eller hon dö. Så är det. Därför det finns ingenting man kan göra. Då föreslår vi inte som ett uppdrag till regeringen, men till landstingen så att säga, att lägg upp de här kära vännerna på intensivvårdsförmedlingen dygn och se hur det utvecklar sig. Några av dem kommer att gå hem, 2% ungefär, de går hem på egna ben faktiskt. Även med den första bilden som ser så dyster ut. Andra kommer att bli vanliga organdonatorer och några kommer att dö ändå. Så att säga. Alltså, ge de här människorna en chans på ett annat sätt. Hur många som dör på det sättet i Sverige, det vet vi inte. Det finns ingen statistik. De skulle börja med att det finns nu, men det fanns inte för ett par år sedan faktiskt. Så det var det ena. Det andra var att en av patienter som är inne på intensivvårdsavdelningen av andra skäl, så man kommer fram till att all fortsatt aktiv behandling är meningslös. Det sker i princip varje dag. Inte bara sjukhus, men i princip. Om två läkare journalför det här att all fortsatt aktiv behandling är meningslös och sen pratar man med anhöriga och sen stänger av respiratorn för patienten dör. Det finns inget mer man kan göra. Då är det ett antal länder i världen, i Europa, Storbritannien, Holland, Norge, Kroatien, Förenta Staterna, Frankrike och så vidare, som har bestämt sig att i just den situationen, all fortsatt aktiv behandling är meningslös. Att man då kan fråga, det vill de anhöriga, för patienten är meningslös. Vad är den döendes, han är inte död eller hon, vad är inställningen till organdonation? Och då tyckte vi från utredningens sida att eftersom mer än 80% av Sveriges befolkning, eller de som bor i Sverige, vi upprepar enkät och sagt att de kan tänka sig att donera, eller skulle vilja donera om de kan. Då tycker jag att man skulle hela den inställningen, det vill säga att man då har rätt att fråga de anhöriga om organdonation. Och sen skrev vi då ett förslag som baseras på det, och vi gjorde förslag till undantag i hälso- och sjukvårdslagen. Alla var rätt som det, inklusive de fyra jurister i utredningen. Sen visade det att det var fel. Vi skulle ha skrivit undantaget till grundlagen istället. Det gjorde vi inte. Det var ingen som tänkte på det. Men tanken bakom det här, det är ju det att man ska ta hänsyn till människors inställning. Det vill säga, eftersom 80% vill donera om de kan, så ska man ta hänsyn till det, tycker jag. Och det hade betytt om vi hade gått med förslagen igenom, en eller annan förslag också naturligtvis. Att då hade vi möjligen kunnat kanske inte komma upp i Spaniens nivå. Sverige har ungefär 17-18 donatorer per miljon invånare. Spanien är ungefär dubbelt så mycket. De är bäst i världen. Spanien är som ni vet väldigt decentraliserad. Vi tänker Katalonien, Barcelona som är på väg möjligen från Spanien. Väldigt decentraliserad. Men när det är en organdonation så är det en central verksamhet som finns inom de som sköter. Det betyder att de har utomordentligt bra resultat. De spöar oss allihopa. Så vår ambition var ju då från utredningens sida att vi skulle med bibehållna etiska grundprinciper kunna bli lite bättre. Så att färre människor skulle dö i kön och fler människor skulle bli hjälpt av ett nytt organ. Nu tror jag att jag har fått förtroende för att STEM kommer att föreslå någonting som kommer att få
fungerar väldigt bra och kommer att ge, kommer att resultera i det. Därför att det, människor dör i onödan faktiskt. Och kan vi bidra till